Jag ska multiplicera in och sedan lösa ut y, så jag ska inte beräkna något värde här utan bara få y lika med någonting i slutresultatet. Och då tittar jag på parentesen och här måste jag börja med att multiplicera in tvåan i parentesen. Så jag får då y är lika med, eller förlåt, y minus 3. Jag ska inte gå händelserna i förväg. 2 gånger 2, det blir 4x. Minus 2 gånger minus 4 är minus 8. Sedan så adderar jag 3 på båda sidor. Så får jag att y är lika med 4 stycken x minus 8 adderat med 3. Det blir minus 5. Sådär. Och där har jag brytit ut mitt y.